När jag ska fira gudstjänst så måste jag ju först logga ur för att kunna logga på. Det är så mycket annat som surrar runt i huvudet. Har jag stängt av strykjärnet? När börjar sammanträdet? Ja, alla saker som jag vill tänka på eller tänker på. Då gäller det att försöka släcka ut det och bara vara närvarande i gudstjänsten. Och det är ju liksom nyckeln till hela gudstjänsten. Det är ju att jag är närvarande för min egen skull och att jag är närvarande för församlingens skull. Att man känner att jag är verkligen där, och det märks ju med en gång om man inte är det. I mitt uppdrag som biskop vill jag ju levandegöra tre begrepp. Be, bry dig och fira gudstjänst. Alla vi kristna behöver ett vardagligt samtal med Gud, ett regelbundet böneliv. Morgon, middag, kväll, efter den form som passar oss allra bäst. Att fylla på, att reflektera, att ha en regelbundenhet i sitt böneliv. Sen behöver vi bry oss om det samhälle vi lever i. Engagera oss lokalt och internationellt och göra vår insats för den plats vi är satta på att vara. Och så fira gudstjänst tillsammans på söndagen. Det är liksom sammanfattningen av allt. Dit bär vi det som våra böner har varit fyllda av under veckan. Dit bär vi det som vårt engagemang, vårt liv i vardagen har inneburit. Och så firar vi det tillsammans. Och så fyller vi på och så reflekterar vi över det. Och så blir det liksom en plats för där vi lägger av och hämtar in. En festplats i livets verkliga bemärkelse. Det är viktigt för mig som biskop. Jag heter Johan Dahlman, jag är 55 år. Jag har bott här i Strängnäs sedan 2008. Jag har en hustru, Margareta, som kallas för Gagga. Och tre barn, två grabbar, Fredrik och Axel, och så Henrietta. Och ingen av dem bor hemma, utan de är utflugna. Jag är ju väldigt intresserad av gamla grejer, av hus och föremål och så. Så på ett ställe i Sörmland så har jag ett gammalt, har vi ett torp, ett hus som vi håller på att renovera själva. Och det skrapar vi fram varenda färglager som finns där och byter och grejer så det ska bli så. Det har aldrig varit så gammalt som det är just nu faktiskt. Och när man åker dit, då är liksom, då är det brasor och då är det te och då är det liksom helt enkelt att leva ett väldigt avkopplat liv. Det trivs jag oändligt mycket med. Nej, men jag är ju född i Göteborg och Göteborg kallas ju för Lilla London. Så Göteborg präglas ju mycket av att det är en sjöfartsstad med närhet till England. Och min pappa arbetade med båtar och båtarna gick till England. Så det var väldigt mycket England hemma i mitt föräldrahem. Men sen så var det också mycket roliga tv-program på 70-talet från England. Det fanns Forsyth-sagan och det fanns familjen Ashton och sådär. Det fanns ju massa olika serier. Och alla de där serierna såg jag. Och tyckte de var väldigt, väldigt roliga. Och så på något sätt så började jag tänka att England är ändå ett underbart land där man både kan vara allvar, visa stort allvar och ta livet på allvar. Och ändå se sig själv med humor och glädje och lite självdistans och så. Skratta åt sig själv. Så jag älskar engelsk kultur. Jag tycker den är trevlig. Den är blandad. Det finns liksom... Det som vi tänker på med Downton Abbey-kultur och det finns pubkultur och det finns all möjlig kultur. Och jag tycker om människorna att man liksom är ganska, man är ödmjuk, engelsmännen är ödmjuka och glada och har liksom inte problemet. De behöver inte blåsa upp sig och så. Så vi är två biskopar idag. Vi är två biskopar idag. Nej, nu ser jag nästan. När jag går på stan, och stan i mitt fall är ju Strängnäs, det är ingen stor stad. Där känner många mig. Ja, då söker jag människors blick. Jag vet att det betyder mycket att prata med människor och säger en kommentar, ett glatt ord och så. Så att när jag ska handla mjölk så tar det ganska lång tid. Men det får det göra, det gör inte så mycket.